För dig som går i nian är det snart dags för nationella prov i flera olika ämnen. Här kommer lite information och tips på hur man kan förbereda sig. Ladda inför proven. Eftersom det är många prov under en ganska lång period kan det vara bra att se till att vara i god form och lägga lite extra fokus på att ta hand om sig själv. Att sova tillräckligt, äta bra och lägga in någon fysisk aktivitet kan vara bra sätt att ladda lite extra inför provperioden och se till att man orkar hela vägen. Ha en positiv inställning. Försök att peppa dig själv. Tänk att det här kommer gå bra. Det kan vara lättare sagt än gjort, men försök att inte stressa upp dig för mycket. Se det istället som en chans att få visa vad du kan. Att vara lite nervös inför provet kan till och med vara positivt och göra dig mer koncentrerad och laddad. Försök att se det som att det bara är ett prov bland många andra och du kommer att göra så gott du kan. Planera din pluggtid. För att inte hamna i tidsnöd och behöva tokplugga i sista minuten är det bra om du är ute i god tid och lägger upp en plan för vilka prov du ska plugga till och när. Du kan till exempel använda en kalender, mobilen, post-it-lappar eller en whiteboard och skriva in datumen för alla prov och var du ska plugga när. Häng med på lektionerna och repetera. Uppgifterna i de nationella proven utgår ifrån innehållet som finns i kursplanen för respektive ämne. Så om du varit uppmärksam och hängt med på lektionerna kommer du redan kunna mycket. Gå tillbaka i dina läroböcker, anteckningar, tidigare prov och annat material och repetera de olika delmoment ni jobbat med under terminerna. Gör gamla nationella prov. Ett bra sätt att få koll på proven är att göra gamla nationella prov. Det finns länkar på Skolverkets hemsida, eller så kan du fråga din lärare. Genom gamla prov får du både bra information om hur proven brukar gå till och vilken typ av uppgifter de brukar innehålla. Använd tiden på ett bra sätt. Flera av proven är ganska långa, så tänk på att hålla lite koll på tiden så att du både hinner göra alla uppgifter och läsa igenom dem en extra gång innan du lämnar in. Det kan vara ganska krävande att sitta och skriva prov under flera timmar, så det är bra att vara mentalt förberedd och inte vara för trött eller hungrig. Ta gärna med en frukt och något att dricka som du kan ta på rasten mellan proven. På vissa av de längre proven kan man få med sig lite matsäck. Kolla med din lärare. Redovisa hur du tänkt. Proven innehåller både uppgifter där du lämnar korta svar, men också längre uppgifter där du behöver vara mer utförlig och visa hur du tänkt. Det kan till exempel vara att tydligt redovisa hur du räknat ut en matteuppgift, att visa hur du resonerar i en text och att vara tydlig med vad som är fakta och vad som är egna åsikter. Ibland kan du behöva resonera i flera led och visa att du förstår hur olika saker hänger ihop. Det är viktigt att läsa uppgiftens instruktioner noga så att du vet vad som förväntas av dig. Hur mycket påverkas betygen? De nationella proven är ett viktigt underlag för dina lärare när de ska sätta betyg och har stor betydelse. Men det är inte det enda de utgår ifrån. Du har ju deltagit på lektionerna och gjort en massa andra prov och uppgifter som också räknas. Syftet med de nationella proven är att ge alla elever samma förutsättningar att visa vad de kan och se till att betygen blir mer likvärdiga och rättvisa, både mellan elever i olika klasser och mellan olika skolor. Försök att inte stressa upp dig för mycket. Se det istället som en chans att visa vad du kan.